Då var det dags för räknesätt med negativa tal där vi också har parenteser. Här har du lilla luntlappen här bredvid igen och du råkar ha glömt bort i vilken ordning man ska utföra de olika räknesätten. Vi börjar med första exemplet. Parenteser måste alltid räknas först. Så fast här är en multiplikation och en subtraktion. Multiplikationen borde räknas före, men på grund av att det är innanför en parentes så måste vi göra det först. Så 8 minus 3 är 5. Och 5 gånger 5 är lika med 25. Och där är svaret. Följande. Igen, potenser har en väldigt hög rang vid vilken ordning man ska göra. Men parentesen måste göras först, fast det är en subtraktion i det. Så parentesen först. 3 minus 8, det är minus 5. Och här är en liten fallgrop. Du måste nu ha en parentes runt den här minus 5. För det hela det här ut. Alltså, 3 minus 8 är minus 5. Skriv det innanför parentes, upphöjt med 3. Minus 5 gånger minus 5 gånger minus 5. Minus 5 gånger minus 5, det är ju 25. Så vi har 25 gånger minus 5. Det här är ett mellansteg du inte behöver skriva ut om du inte vill. Men för att underlätta huvudräkningen så kan det vara bra att göra det. Har vi ett positivt tal gånger ett negativt så vet att svaret blir minus. Och 25 gånger 5, det är 125. Du får ställa upp om du vill. Sen har jag följande uppgift, den sista. Här har jag också en parentes, så det måste jag göra först. Allt annat skriver jag bara av utan att göra någonting åt dem. 6 minus 8 är minus 2. Här gäller det att nu märka att här har jag en subtraktion, men jag har också en multiplikation, så den måste utföras först. Så jag har alltså minus 3 gånger minus 2. Kom ihåg, tecknet hör ihop med det tal som kommer efter. Så minus 3 gånger minus 2 är 6. Alltså plus 6. Eftersom jag har ett negativt tal gånger ett negativt tal. Så det blev alltså en addition. 12 plus 6 är lika med 18. Kom ihåg att räkna parenteserna först och hossa inte så att det blir fel. Lycka till med uppgifter med parenteser.